Jaha, det var den greven det, ja. Jag ska skaffa en ny greve. Jag ska bli känd och omtalad för den här operetten. Ja, men fröken Knake är ju redan känd och omtalad i societeten som skulptris. Räcker inte? Jag ska bli stor. Jag ska bli ett namn. Ett namn i neonljus. I stora bokstäver ska det stå. Mitt namn. Mäktig, mäktig. Djurken, djurken. Lampan. Pallar inte. Det är inte jag, passande. Det är lampan. Jag spinner inte på det här. Jag är trött. Måste ju lära ett hederligt hantverk. Fassan, jag vill inte bli tjuv. Jag vill bli skattmasig. Mm. Nej, fassan, det är pyt och tjåla. Du. Ungdomen nu för tiden. Kila på kofum. Det kan du. Skäla ihop lite stora till kek till din gamla farsa. Det är för fint. Men det är fritt fika på kofum. Kom, fassan, så pyser vi härifrån. Ingen brådska. Vi ska ta det. Vi ska ta det långsamt. Vi ska lära ordentligt. Ja, men tänk om det kommer någon där, farsan. Ja, det är ingen risk. Som bor här, hon håller på att repetera på någon hemtrampad operett. Till klockan 11. Betjänten hennes. Han är med. Vilka gubbar, farsan. Då tar vi det först teoretiskt. Första frågan är... Var? Här någonstans finns alltså ett kassaskåp med smycken för 43 tover. Flöktar omkring. Fassan, vi pyser hem så rycker jag dig på fika istället. Snacka inte. Som du ser, så ser man det inte. Med blotta ögat. Vad gör man då? Lå. Ja. Ja, det är fröken Knake. Inte hemma. Repetera. Klockan 11. Vem jag är? En inbrottstjuv. Ett dumt skämt. Att du vågar säga sådär. Kom ihåg det för framtiden, min gosse. Säg alltid sanningen. Då är det ingen jäkel som tror det. Ulla-Karin drar då hem vilka lymlar som helst också. Alltså, var är kassaskåpet? Jag har inte fassan. Lukta på den där tavlan. Ser du den? Oh, den är ful, fassan. Den står ut. Ja, men det är inte jag. Kom så pyser vi, fassan. Varför står tavlan ut så där? Jo, målaren kanske var närsynt. Kom så pyser vi, fassan. Varför gör du så, fassan? Ska du damma? Lita på farsan. Här har vi kassaskåpet. Ja, just det. Då vet vi det. Kom så pyser vi, farsan. Ge mig lilla dyrkpåsen. Ja, den har inte jag, farsan. Har inte? Nej. Vad i helskotta menar du med? Har inte? Nej, den la jag kvar i bilen. Du sa jag skulle vara rädd om en gödsa. Jag la ju kvar den där. Kommer du ihåg att du sa det? Du är dummare än ett kilo nötter. Kilo nötter är inte så dumt. Det fick jag på Kofums julfest. Det var fäskligt. Och... Gå ut efter lilla dyrkpåsen. Det törs jag inte, farsan. Nej. Stanna kvar här och vakta då. Så kilar jag själv. Men fassan, det törs jag inte heller. Följ med då, snille. Fassan, jag med smicken. Vi reglar upp låset. Ska vi lämna stora dyrkåsen kvar i bilen. Organisation i allt. Ordning och reda. Du måste flukta först. Ja, farsan. Vänta, jag ska se. Det är grönt, farsan. Var det bra? Bra. Bäst. Hade jag glömt att låsa? Herregud, det kan ju komma tjuvar. Tack, farsan, men jag har inte lust att dansa ikväll, ju. Du har inte lust med någonting, du. Det är tur att någon annan har tankarna med sig.
Dörren är låst. Vad är det här? Ordning och reda, farsan. Stick inte upp. Hit med stora påsen. Den la vi i bilen, ja. Det är grönt igen, farsan. Jag gav dig bilnycklarna. Gjorde du det? Fast? Ja, det gjorde jag. Herr Berges, att jag ska känna efter. Ja. Jo, du bränns, farsan. Här har vi så. Vad ser du? Se på det. Och taket i sig, farsan. Man kan jäkta sig av det, ja. Andra hållet. Ja, du. Ta den här så kanske det känns lite lättare. Jag ska vända honom ryggen för alltid. Kan ni det då? Jag ska utplåna honom i mitt minne. Kan ni det då? Han sa att jag inte kunde skriva operett. Kan ni det då? Menar ni att jag inte kan? Jo, visst. Inte så, fröken Knacke. Där har vi vår stora uppgift som vi tänkte slå igenom med. Skapelsens herre. Det har inte blivit så mycket gjort på den sedan den här historien med zigenarfurstinnan började. De ska få se. Jag ska föra fram min operett till succé. De ska få se. Men skapelsens herre, den får vi visst aldrig se. Lindgren, de ska få se den också. Förlåt. Men snälla, fröken Knapp. Tyst, Lindgren. Hallå? God dag, detta är Ulla-Karin Knake. Jag vill ha en modell. Manlig. Nu. Om det går, men det är klart det måste gå. Ja, men det spelar ingen roll vad det kostar. Tack. Lindgren kan gå och lägga sig. Jag ska arbeta i natt. Apropå det, har Uffe kommit hem förresten? Nej, ska jag stanna upp och vänta in honom? Nej, det behövs inte. Min kära kusin får pillra sig in själv. Ja. Där, här har vi dörren. Visa vad du kan. Nej, ska jag passa? Aldrig i livet. Då. Någon gång måste du börja. Sätt igång och se om du har någon annan dag. Det ska vara lätta, lätta, fjäderlätta rörelser. Den bästa yrkesman som någonsin har funnits var Klara Nisse. Han behöver bara stryka över låset så här så gick dörren upp. Rena trolleriet. Så här passa. Titta på som det sitter en folk där. Hon har kommit tillbaks. Ja, vad sa. Men en ensam donna, ingenting att vara skräck för. Jo, vad sa. Henne skrämmer vi slag på. Du. Ta den här. Den skjuter jag. Ta den där, säger jag. Så smyger du fram och säger, inte ett ljud, för då skjuter jag. Jag törs inte, farsan. Gör som jag säger, pojkvalkar. Skräm ordentligt som svinnar, eftersom man äntligen kan få lite arbetsro. Inte vad jag. Blir det bra så här om man siktar och trycker på den där knappen? Det är inte mig du ska sikta på. Det är henne. Hon kan sitta illa upp om man skjuter på mig. Skräm, säger jag. Hon har bläddrat, passan. Hon har bläddrat. Hon har skrämt. Men hon kanske visar en helt annan sida om man skjuter. Hon kanske blir häftig och arg. Vad bra att ni kom. Det var väldigt snällt att ni ville komma så här sent. God dag. Ja. Det är lakris. Vad är det där för figur? Det är farsan. Ska inte ni också komma fram och hälsa? Ledig, vad är namnet? Carl Kilian Ledig. Det är min son, Carl Gustav. Ja, då kanske vi ska sätta igång då. Sätta igång? Ni vet, ibland kommer lusten som en tjuv om natten. Vill ni då klä av er? Klä av? Ja, inte ni alls utan sonen. Jag pyser på kofen, farsan. Men snälla, ni skyndar ni menar jag tappar lusten. Varför ska han klä av sig? För att han är min modell. Fröken. Då får man i en enkel polare. Nej, men vad bråkar ni? Han får ju betalt. Jasså, betalt. Betalt. Ja visst. 12 kronor i timman och extra för obekväm arbetstid. För han är väl med i fackföreningen. Fackföreningen? Är du det? Nej, han kanske frilansar. Vad gör han? Frilansar. Har du gjort det?
Ja, det spelar ingen roll. Huvudsaken är att vi kommer igång. Hörru, fröken. Det är ju klart att vi inte alltid lever efter lagen och profeterna. Men det måste ju finnas gränser. Vi kom faktiskt hit i hederliga avsikter. Modell? Ja. Menar ni att han ska stå modell för den här klumpen? Ja, just precis. Ja, det var ju en annan femman. Det är han ju som skav till. Mm, ja, det var väl fint. Då får ni komma med här, ska vi skaffa lite attiraljer. Ja, tack. Stora glas. Herr Ledig. Vill ni ta hand om det där? Ja, vill ni be er son att han tar på sig det? Kom, Gustav. Av med jackan. Av med jackan, du ska byta skjorta. Vad är det där, Fassa? Det är byta skjorta. Får man tälta så här hos då? Det är fina, du får frys för det. Får frys för det. Så där, ja. Ja. Vilken stöttig klubbdräkt, Fassa. Så den där jag ska sitta upp till? Jag ska göra. Ja. Så. Nej, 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 på sonen. Ska han allting, Hanna? Ja. Du ska laga oss bra lag också. Så. Ja. Men det är bra. Så ska ni ställa er i position där uppe så här. Ja. Ställ dig på station. Men Fassan, det kan ju vara farligt att stå ända där uppe och göra sådana där riktningar. Du ska gå. Man kan ramla den, ju. Tänk. Hur ska vi ha dem då? Lite mer så där, tror jag. Ja, sydväst var det. Så grina upp till Carl Gustav så att det inte blir för mycket skrynkt i leran. Det. Det är för det vill ladda med. Det är tydligen lyckligt. Kliv på bara. Vi känner ju inte din kusin. Nej, det är hon van vid. Ja, och vi som är så trevliga också. Vad kvick du är. Jag älskar kvicka personer. Ja. Kliv på nu. Kliv in bara, Ari. Känner du som hemma? Slicka ni upp där. Hoppa, ni gick här då? Det bara följs så. Men till Ulla-Karin jobbar. Hej, Ulla-Karin. Hejsan. Hörru du, jag tog med mina vänner hem. Jag hoppas vi kommer att störa. Nej, inte alls, inte alls. Hörru, kom in bara. Kom in. Det här är konsul Oskar Slugstedt och han smakar stil. Ja, jag kan tyvärr inte hälsa ordentligt. Nej, men det är mycket trött. Kom. Det här är Lillsöt, inte sant? Ja, mycket. Och det här är Lills festman. Festman? Jaså, det visste jag inte. Han är överdriven. Ville Ilmar till er tjänst. Åh, oh, till er tjänst. Åh, oh, härligt lyckoslag färdigt. Hörrni, varsågoda, sitt ner. Uppe, se till att det finns cigaretter. Jag ska hålla någonting att dricka också. Om på station, Carl Gustav, annars får ingen pröjs. Och förlåt mig, jag har inte er hälsa bort idag. Ja, ledigt till tjänst. Grabbel, Carl Gustav. Hejsan, ledigt till jag. Lindgren! Vad i all sin dag gör ni för något? Det är tydligen bäst att man skyndar sig på om man ska få någonting med. Titta, här kommer en dubbelsvänd. Alltså, uppför ordentligt när du bland bildat folk. Den tar jag. Just det, fröken Knake, så kan det gå om man tar hem slöder. Ja, det var lugnt och skönt innan ni kom. Förlåt. Så gärna så. Lindgren, servera gästerna. Mossi. Okej. Okay. Annars. Det är bra. Varsågod. Pressbepräskliga pressändningen har skaffat jag. Ja. Får jag tala ett ögonblick med dig, va? Jag hänger med. Passa han, de stänger tidigt här då. Vad är det för dumheter du håller på med? Jag vill tala med dig ett ögonblick. Vill för mig ett tag, var du? Hålla, Karin. Ja. Jag tror jag hittar en bra mariska till sena för Stinans rum. Nej, vad säger du? Kan du sjunga också? Lite grann. Får vi höra. Månen så rar och rund, rullar in över skär och grund, skjuter skrämt förbi Bogesund, speglar sig i diväckan. Månen vandrar sin sista ban, och i Lappland och Jo och Skåne, kärleksvinden blir lätt orkan av samma farliga måne. Titta månen så härligt grön, Eskimon sa till Eskimön, och din andedräkt allrar skön som en brudslöja, älskling. Månen vandrar sin tysta ban, hjärtat bankar i bus med dun, isen blånar och sluter dagen, nästa dag blir i juni. Tralala, tralala, månen så redigt röd,
se min brud, sa Ivan med glöd. Steppens mark blir som silverspröd. Volgas vinna till drömflod. Månen vandrar sin tysta barn, smeker varligt en frostig blomma, krymper sig till en tunn banan. Månraketen ska bomma. Titta månen så blank och rund, glider mjukt över Beringsund. Står i Texas i nästa stund, står och liknar en dollar. Månen vandrar sin tysta ban, ser på Hollywood matadoren. Har du hjärtesorg, amerikan, rör han honung i såren. Tralala, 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 tralala. Titta månen så gul som guld, skrek kinesen för ordnings skull. Titta månen så full, skrek herr Svensson i Sverige. Månen vandrar sin tysta barn, ljust och fritt över syd och norden. Blir han mörk som en morian, är det skuggan från jorden. Tralala, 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 tralala. Månen vandrar sin tysta ban, och i Lappland och Jo och Skåne, kärleksvinden blir lätt orkan av samma farliga måne. Det är bra, Lill. Du är engagerad. Ja, ja, ja. Får jag be modellen lägga band på sig lite grann? I vilket fall som helst måste jag ha en ny greve tills imorgon. Men... konsul Slugstedt. Nej, det går inte. Ja, fröken Jakob. Det ska bli intressant att se hur det går för er amatöroperett till förmån för behövande konstnärer. Hela stan talar ju om den och nu har ni ingen greve. Åh, jag kan göra en greve av vad som helst på 14 dagar. Av vad som helst? Precis av vad som helst. Av den där typen också. Av honom? Ja, jag visste väl att det bara var prat. I så fall får ni väl döpa om den och kalla den för busgreven. Sjung lite grann. Ja, nej, jag tonar inte. Jag är antitonist eller vad heter det? Jag får inte för bullerlagen. Jo, och... men du kan väl sjunga för mig i alla fall. Ja, just. Ta dig kansat på taket. Ta dig ett namn som sån. Att man hade det inte bra. Ja, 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 tack. Det räcker. Ska vi slå vad? Ja, vi slår vad? Om 50 000. 50 000? Ja, ni hörde rätt. Ja, vi... ja, vi säger 50 000. Klarar han operetten så får jag 50 000. Avgjort. Avgjort. Stopp, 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 stopp i aftonsången. Här är ingenting avgjort inte. Carl Gustav, kliv ut helt, får vi snacka här. Och vad sa er om? Tänk att jag brinner av längtan att få höra greven komma in i scenen för stinnan och hojta. Vad är det om? Åh, ja. Jag ska nog lära honom tala och uppföra sig som en gentleman. Ja. Nu ska vi ta det där lilla lugna, kära modellörskan. Carl Gustav följer med mig. Ni kan inte slita ett barn från hans far. Han är den enda tröst jag har. Han är min ålder och tröst. Solstrivan i mörkret. Fotogen i aftonlampan. Kofoten i min verktygslåda. Så det kofoten passar? Ja, det sa jag. Carl Gustav, du ska inte stanna här inte och tona någon operett. Skulle aldrig falla med infassan. Så synd, när jag ska vara med. Faller med infassan? Ja. Carl Gustav, ska du göra så med din enda far? Säg, herr Ledig, skulle ni kunna lägga band på sorgen om ni också finge stanna här? Ja då. Men då ska det vara 100 spänn i veckan till fickpengar. Ja, vi får väl säga det. Ni förstår, det är väldigt viktigt att Carl Gustaf får vara här hela tiden. Så att han får lära sig hur folk med uppfostran uppför sig. Visst, visst. Det ska bli väldigt intressant att se det stora undret när busen blir greve. Du vet väl inte om han är bus eller ej. Jag tycker han är rar i alla fall. Men tycker du om alla människor? Hur ska man egentligen se ut för att du inte ska tycka om en, va? Som du ungefär. Var det något mera i afton? Annars, godnatt. Jaha. Carl Gustav, det är mycket viktigt att du stannar här hela tiden så du får se hur folk med uppfostran uppför sig. Herr Ledig. Herr Ledig då. Vi ska upp och öva. Öva vadå? Det ska bli en överraskning. Tack, jag tål inte flera överraskningar. Den här gången ska det bli något roligt. Jag vill inte ha roligt, jag vill sova. Herr Ledig ska bekanta sig med en skönhet. Skönhet? Vad festligt. Ja, så. Det är överraskningen.
Hästen är ledig. Den här lilla. Där. Ska jag på den här havremopeden? Aldrig. En greve måste kunna rida. Ja, han gör, men inte jag. Så, sätt igång nu. Vi har bara hyrt hästen på en timme. Nej, låt honom slippa. Han är skraj. Sa du skraj, va? Ja, det sa jag. Då hörde jag rätt då. Jag ska samla mot. Möter du blick, va? Oj då. Vad ska ni göra nu då? Samla mera mot. Är det här man stiger på? Titta, det finns ju bara ett trappsteg. Det behöver vara rulltrappar man håller i handtaget. Och titta. Han tappar korsetten. Man böjer benet och så sitter man upp med en liten knyck. Hjälp mig! Du skulle ju inte knuffas ju. Där var det trappsteg. Min gosse, häng inte med huvudet nu. Vi ska nog bli goda vänner vi två. Ledig sitter bak fram. Det gör inte alls det. Pys iväg nu, kompis. Bromsa! Oj, oj! Bromsa! Jag kan hitta bromsen. Hjälp! Äntligen får man ta igen sig. Det är tid igen, herr Ledig. För vadå? Övningarna fortsätter. Gustav, vad gör du? Jag tänker. Grattis, premiär, va? Varför sitter du så högt när du tänker? Man sitter närmare hjärnan då, begriper du väl. Jag tänker på? Nu är du nyfiken, va, farsan. Ska jag reda på det? Jag sitter och funderar på fröken Knake. Vad fäster hon är? Vet du vad hon bjöd mig på i morse? Nej. Alldeles gratis. Intelligenstest. Jag hade väldigt bra resultat med trofassan. Jag hade 0 promille. Det har väl aldrig du haft, farsan. Tack och lov. Om du är så där intelligent, kanske du kan svara på den här frågan. Hur långt kan en hund springa in i en skog? Ja då, frågar du, va? Jag gjorde ju det. Hur långt kan en hund springa in i en skog? Nu är du nyfiken, va? Din kuggfråga. Du ser pillemarisk ut, farsan. Vad är det för hund då? Spelar väl ingen roll? Det är en med långa ben. Ja. En riktig baddare. Ja. En Sankt Bernhards hund. Ja. Så
Sån där som påminner om dig så mycket, farsan. Om mig? Ja, sån där som har konjak i kaggen jämt. Jag kör för det då. Är det en jakthund? Ja. Han får inte springa lös i skogen alls här, Ose. Ja, men det är bara på skoj. Hur ska skogvaktaren veta att det är på skoj då? Jag frågar bara på skoj. Det ska inte jag fråga på allvar, du farsan. Hur långt kan en hund springa in i en skog? Och det kan jag säga på direkten. Vad gör du då? Det beror på hur stor skogen är, såklart. Nej. Nej. För när hunden kommer till mitten, då springer han ut igen. Springer han ut igen? Jycken har ju varit ute hela tiden, ju. De har inte skogarna inomhus, eller va? Jag struntar i hunden. Ska du strunta i hundstackaren nu när han springer ensam ut i skogen och kanske blir bitna av vilda harar och det och får leva på lingon och mjölk, kanske? Vad ska han dricka om mjölken fryser till, kanske, va? Jag struntar i hunden, säger jag. Nå, vad har du lärt dig mer? Jag skulle öva mig på hur man tar emot en äldre fin dam som kom på besök och hur man boxerar fram natt i middagsbordet och kör med vänstertugg och bänkar ner nästa som trivs. Mm. Kan du det då? Jag vet inte. Jag övar på tomma luften bara. Jag gick så här och snackade med den och så gick jag och satt den i en stol. Kom, Carl Gustav. Du kan få öva på mig. Bussigt fastad. Tanta till dig då, farsan. Carl Gustav, då tar vi och möblerar först. Ja, och så går jag ut. Så där. Och när jag kommer in igen då tar du emot mig. Flott och elegant. Kom, farsan. Sätt igång. Kom in då, farsan. Ska du kalla en fin gammal dam för farsan? Ja, visst. Kom in då, morsan. Ska du kalla farsan din för morsan? Damen, ska du säga. Bli inte generad då, farsan. Nej. Kom in då, damen. Väldigt vad damen påminner om farsan. Krokar vi här då? Var ska du sitta, damen? Ja. Ska jag dra ut stolen? När en dam sätter sig ska man alltid dra ut stolen. Farsan, det gjorde jag i plugg. Jag fick sitta kvar flera år. Jag. Gör som jag säger. Vi tar om det. Bergis. Kom. Är du beredd då? Var ska du sitta, damen? Vad gör du här? Du kan inte stå för vad du säger, farsan. Jag förstår inte att du ska skjuta in stolen igen när jag går in för landning. Du fäller inte ut landningsstället, farsan. Vi tar om det igen från början. Så, kom. Ja, och så skjuta ut. Vad ska du sitta om? Så. Det var nära kraschlandning, farsan. Så gör man så här sen. Ingen slask. Sätt dig. Hopp. Ska du sitta så där? Ska du sitta så där med läggarna? Ska du naturligtvis lägga det ena benet över knät. Flott och elegant. Sätt igång. Vad? Kasta sig inte med påkarna så där, passa. Och sen ska du göra en gest, Carl Gustav. Elegant. Dojan hänger med, farsan. Carl Gustav, sen ska du smickra. Du ska säga någonting. Vackert. Festliga mustaser damen ligger inne med. Ut. Ut. Det är fult att peka, farsan. Hallå? Vem är ni? Det vet jag inte. Vet ni inte? Vem är ni? Det vet jag inte. Då gissar jag säkert fel. Ja, så vet ni möjligen var ni är någonstans då? Eller är den frågan också för svår? Jag är hemma hos fröken Knake. Kan jag få tala med henne då? Hur ska jag kunna veta det? Det får ni väl fråga henne själv om. Kan ni kanske gå efter henne åt mig då? Nej, det behövs inte. Varför inte det då? Ja, hon står här. Ja, så hälsa henne då ifrån faster Agda. Adjö. Vem var det? Det var en skräcködla som hette faster Agda. Faster Agda? Ja, det sa jag ju. Men himmel, det är ju henne jag lever på. Åh, du, din olycka. Goddag, Elin, är tant inne? Ja, men hon är på så dåligt humör sen hon ringde fröken Knake så det är kanske bäst att jag tar blommorna. Ja, Elin... så går fröken Knake hem och väntar ett par månader så har det nog lagt sig. Nej, men jag måste få tala med henne med samma. Ja, men...
Jaså? Jag tog med mig lite blommor. Elin? Elin, min gäst har tagit med sig lite blommor till Elin. De kan komma väl till pass i Elins rum. Ja, men inte ska väl jag? Se så. Varsågod. Nå, var det något annat? Jag vill bara titta upp och höra hur fasten mår. Dåligt. Mycket dåligt. Men nu tänker jag klippa av bekymret Ulla-Karin, så sen kommer jag säkert att må mycket bättre. Ja, kanske det. Ja, jag är trött på dina påhitt nu. Vad är det för existenser de ger dig med? Existenser? Ja, här ringer jag till dig och det svarar en människa som verkar redlöst rusat. Men jag kan förklara. Jag är inte färdig. Så läser man om i tidningarna att du tänker sätta igång någon slags operettspektakel med amatörer, att du inte skäms. Men fast är det för behövande konstnärer, vi har en lång lista på sådana. Så bra då. Då kan du sätta dig själv överst, för jag är trött på dig nu. Nu får du klara dig själv. Fast jag har ett party på lördag i nästa vecka. Skulle inte fast det. Party? Tack, jag känner till dina parties, ja. Åh nej, då går jag hellre i Berzelii park. Där har man åtminstone möjlighet att hoppa undan. Men fast det är just på det här partiet som jag ska visa upp mitt konstverk. Konstverk? Ja, så du har äntligen åstadkommit något. Ja, det kan man nog säga. Men snälla faster, kom. Ja, jag ska komma. Tack snälla faster. Jag jublar inte för tidigt. Jag ska komma fast jag vet att jag inte kommer att träffa en enda hederlig människa. Men har du verkligen lyckats med något så har jag lagt ner så mycket pengar på det, så det har jag rätt att se. Tack snälla faster. Elin? Ta in blommorna. Lindgren. En ledig behager. En cigarr. En cigarr? Ja, de står där. Ursäkta, herr ledig. Jag såg inte att de låg så långt ifrån. Vad sa du? Det är bra, Lindgren. Det märks att Lindgren har langat cigarrer till gentlemän förr. Nej, inte åt gentlemän. Gentlemännen tar sina cigarrer själva. Lindgren, eld. Givetvis. Jag ska bara närma mig plånet här. Vad sa du? Det är tjuvdrag i den här. Tjuvdrag? Då passar det ju bra då. Carl Gustav? Mm. Du, vi måste öva, öva, öva. Jag blir dubbelt så viktigt. Jag är 10 gånger så viktigt att du klarar det. Du, på lördag måste du vara perfekt. Förstår du det? Ja. Nej, men nu tappade du det igen. Har tappat något? Säg ja. Ja. Lätt kör tåg. Carl Gustav. Säg ja. Kan du det? Ja. Men märker du ingenting? Det är hopplöst. Fullkomligt hopplöst. Carl Gustav, märker du inte att du missar en grej i början? Hör på farsan. Ja. Ja. Nej. Men snälla, Uffe, är du rädd för Lill? Nej, hur så? Men du håller ju igen som du trodde att hon skulle gå sönder. Du håller väl att ta i Lill? Ja, du kan väl ta i mig ordentligt. Men tänk på situationen i operetten, Uffe. Du är ju kär i flickan. Ja, vi fortsätter. För du är mig kär, så allt vad jag är jag för dig. Jag stirrig och stum, jag är elak och dum. Skyll inte på mig. Jag älskar ju dig. Det är för dig som vinden går sjungande genom.
gömmer din hand, jag gömmer den. Det är för dig en sång så spred, viss ifrån nykter galen ger. Det är för dig en rostlig röd, gömmer din hand. Så där ja, nu börjar jag likna någonting. Var riktigt bra förresten. Tack kan jag för idag. Uffe. Förlåt mig för att jag var så dum hemma och sulla Karin sist. Du var inte ledsen på mig. Det var inte ditt fel. Har du träffat Ville sen? Nej, och inte tänker jag heller. Är du kär i honom? Kär? Nej. Nej, han är alldeles för tuff för mig. Och förresten så tror jag tycker mycket bättre om blyga och försynta pojkar. Hej. Här har du. Men Carl Gustav, du kan inte ens hämta en tidning så att likna någonting. Var inte bra? Var inte bra? Var inte bra? Du vinglar ju fram som en husgrinda. Förstår inte att det ska vara lite stil, lite finess. Det finns någonting som heter kultur. För fan. Förstår, nu ska jag skrida fram. Som en greve. Det ska vara någonting av slott. Åh, herre sitter. Ja, jag är ledig. Låt honom försöka själv. Det finns visst lite grogg kvar i glaset där. Ja, kan ni klara utan en vismans råd så hjälpa mig. Det är inte mina 50 tovor. Ge mig nu tidningen, Carl Gustav. Då. Ja, så ska det låta, ja. Varsågod. Men Carl Gustav, man talar inte till en dam med tuggummi i mun. Kommer du ihåg det nu? Ja, jag ser att man är inte så korkad. Det är hopplöst. Hur är det egentligen? Kommer de någon vart? Inte vad jag vet. Inte vad jag vet. Det är kvick och slagfärdigt. Ja. Har du varit där nyligen? Nej, inte sen vi var där tillsammans. Men då kan du inte gärna veta mer än jag. Nej, men det gör jag inte heller. Vill du vara tyst ett ögonblick så är du snäll. Som du vill. Ja, Ville. Det var din idé med det där badet. Förlorar jag mina 50 000 så är det ditt fel. Du kan vara alldeles lugn. Hon har ingen chans att klara det. Och skulle han mot förmodan göra framsteg så finns det ju så att säga andra sätt. De 50 000 är dina. Ja, jag är orolig i alla fall. Jag tror jag ska gå dit och rekognosera. Mm. Det kan ju inte vara i vägen med en liten artighetsvisit, va? Vad är det nu på gång? Nu ska Carl Gustaf få lära sig hur man dricker te i bildat sällskap. Ja, vad ska jag lära mig det för? Jo, därför att det kräver konvenansen. Konvenansen? Vad är det för lirar honom? Känner varken fassan eller jag. Mm. Konvenansen är detsamma som etiketten, Carl Gustaf. Nu ska vi se om du kan servera te flott och snabbt. Te med flott och snabbt? Nej. Är det stora vasen där så häller man på baljorna bara? Ja, just det. Nej, men Carl, nej, men in. Nej, men du får inte hälla direkt. Titta nu! Ja, du snackar ju med mig. Carl-Gustaf, inte borde spilla till sådär. Spilla te heter det väl. Och så glöm inte att fråga om socker. Socker? Ja, hur många bitar? Hur många bitar? En, tack. Tackar. Glöm smäckel till samobejskade som på ögat i mathämtan. Som passan brukar säga för att verka bildad. Carl-Gustaf, använd sockertången. Den här stora gripskopan där? Ja. Är det bättre med den? Okej. Fluktar ju inte en jäspare. Vi som fastnade när han jobbade den där gången. Nej men Carl Gustaf, så här serverar man inte te inte. Titta här, det är fullt med teblad. Ja, titta, det är massa negersnö. Servera mig en ny kopp, Carl Gustaf. En annan en? Ja, tack. Mm. En halv meter blir bra. Nej men, använd tesilen. Ska inte ha så mycket den här gången då? Jag vill inte med det att göra alls. Okej. Okay. Nej men... Nej men, vad är det här? Vadå? Den läcker ju. Titta, det är ju fullt med hål i en gör. Man kan se rätt igenom. Du blir alldeles fräknig när man tittar på det. Vilken grej. Den ska vi laga till passa med jag. Mm?
Carl Gustaf. Mm. Vi får ta det här med serveringen bättre en annan gång. Nu måste du lära dig att dricka te snyggt också, förstår du? Går det på sig? Ja, det är. Då tar du sockertången så här, så röst, så tar du en sockerbit med den. Det är det den ska vara till. Ja, det är det den ska vara. Ja, visst, vad sa till. Så tar man. Nu kommer någon där också. Nej, det kan inte tänka man till göra. Ja, ja. Så tar du koppen med ett elegant grepp. Mm. Håller du öglan bara? Ja, i öglan. Det brukar passa när jag klappar av, för det killar bara i handen. Så för du koppen upp mot mun och så dricker du. Mm. Oj, jag skvimpar. Ja. Jag får surpla in mig på vanligt sätt. Nej, men det får du inte göra. Vad är det? Vad var det? Det var vatten inte. Det måste det ju vara. Jag blir ingen guldfisk heller, va? Bara brida ut tuggummet bara för det. Nej, men Carl Gustaf, vad gjorde du för någonting? Jag drickte. Du drack heter det. Heter du drack? Ja, det heter det. När jag drickte. När du drickte heter när jag drack. Ja, när du drack, nu var det jag som drickte. Ja. Jag tror vi får skaffa en språklärare åt dig också, Carl Gustaf. Tekomskusken står där borta hos oss. Konsul Slugstedt står för dörren. Oj då, vad vill han? Carl Gustaf, nu måste du skärpa dig. Han är här för att spionera. Ta det för dig. Tack. Ska Gonsson inte ta av sig rocken? Nej tack, jag behåller det på. Jag är bara inne på en liten kort visit här. Ja, goddag. Goddag, Gonsson, välkommen. Tackar, tackar. Ja, så Gonsson tittar upp, det var ju roligt. Ja, jag tyckte det. Hansen, du har skrattat åt. Det var ju roligt, sa du. Skyddslingen är på ett drivhumör, tror jag. Ja, varsågod och sitt, Gonsson. Tackar, tackar. Och drick en kopp te med oss, kanske. Mycket gärna. Ja, ledig junior serverar. Tackar. Ja, jag tänkte jag skulle... Titta in ett litet tag. Ja, konsulina mår bra. Bara bra, tack. Ja, bara bra. Hur många bitar? Två, tack. Ja. Och tack, Selina också. Lite krasslig har hon varit, ja. Tack. En kaka kanske, konsuln? Tack mycket gärna, ja. Ja, jag hörde konsulina sa... Ja, hon har varit lite dålig sista tiden. Men vi hoppas snart att hon ska bli bättre. Ja, tack så mycket, tack, tack. Mycket god kaka. Ja. Nå, och adepten gör framsteg. Ja, då, jag är fullt belåten, konsul. Jaha, ja, lyckas ni ska jag bli den första att gratulera. Misslyckas jag får väl jag gratulera er. Ja, just det. Verkligen mycket god kaka. Det finns flera när konsuln har ätit upp den där. Tack gärna. Carl Gustaf. Carl Gustaf, konsuln vill gärna ha en kaka till. Varsågod, konsuln. Tack så mycket. Den här kakan var ännu godare. Okay. Vad gör ni med era kakor för att få dem så goda? Servera konsuln mer te, Carl Gustaf. Tack. Tack så mycket. Ja, ärligt talat, fröken Knake, så trodde jag att ni redan hade gett upp. Gett upp? Varför skulle jag ge upp? Ja, premiären närmar sig med stormsteg och det är inte så lätt att skaka fram en greve. Jag ska tala om för konsuln att repetitionerna har gått alldeles strålande. Jaså? Om det nu kan glädja konsuln. Ja. Och sången? Han har nästan klättrat upp till höga C. Det har han. Jaha, ja, man kan ju alltid hoppas. Carl Gustaf. Ja, konsul. Skrattar bäst som skrattar sist. Ja, fröken Knake. Tack för den här lilla pratstunden. Oh, jag är rädd för att det är ni och inte jag som har tagit sig vatten över huvudet. Lill. Känner ni varandra sen förut, va? Allt för väl. För du, jag är skyldig dig en ursäkt på den örfilen jag gav dig. Det behövs inte. Ja, det var inte meningen att klippa till dig, det förstår du väl? Visst. Då är alltså alltid bra, Stefanina. Med mig är det bra. Hur det är med dig, det intresserar mig inte. Ja, men du hör ju att jag ber dig om ursäkt. Tack, det var hemskt bussigt av dig. Adjö. Ja, men Lill. Nej, men Lill, vad kul att se dig. Jag ska inte att du tittar upp. God dag. Varsågod att hänga av er. Tack. Jag ska ta den där. Tack. Så. Åh, tack så mycket, tack. Ja, ja. Jag följde med min fästmö upp. Fästmö? Ja, just det. Fröken Knake, vi måste be om ursäkt för det där tråkiga som hände här om natten. Ja, er ursäkt har jag emot. Lill däremot har inte någon anledning att be om någon. Hörrni, varsågoda sitt så ska jag se om jag kan ordna någonting att dricka. Tack. Jag är inte kär i dig. Skriv upp det. Alltså inte det. Kanske i någon annan då. Kanske det. Och nu i så fall vem? Hej, raring. Kom och sätt dig hos mig. Det finns ju gott om plats.
kom nu. Jaså, på det sättet? Kom, älskling, sätt dig hos mig. Vad säger tryckkokaren där då? Han! Tira katten, kom nu, var inte rädd. Kom, Carl Gustav. Jag har sett dem här. Är det särskilt? Oj. Carl Gustav, jag ska... Oj, oj. Jag ska inte störa. Du säger till när du är klar med det så får jag tala med dig sen. Vad löjlig han är. Han hotar honom för löjligt. Ja, vånar det. Förlåt då. Jag ska inte störa. Du, varför dräller in en massa folk hela tiden och säger att de inte ska störa? Men jag ska störa dig sen när du är riktigt ordentlig. Vad löjlig han är, nu hotar han dig igen. Oj, vad fånar det är. Stick en toppjärdans vassrugge. Ja, det är lagom på då. De har en så hög i korken för att han var svensk mästare i fribrottning. Friskmästare i målbrottning, vad sa du? Nej, men nu ska han få träffa en kille som står pall, förstår du? Kommer det folk? Nej, men du, Carl Gustav. Nej, jag brådis. Jag har väldigt bråttom. Alltså, har det så mysigt ni... Ett ögonblick, va? Lill, får jag tala med dig en sekund? Ja, jag kommer. Håll er lugna nu att jag kommer tillbaka. Vad är det? Tror jag är rädd för det, va? Vad sysslar ni med? Ja, vi håller bara på att kallprata här. Han är alltså fribrottaren och jag. Fribrottaren? Vilken fribrottare? Han här, Vällingbytarsan, eller vad han tror han är. Han är väl ingen fribrottare? Var har fått det ifrån? Jag är inte fribrottare. Nej, det måste väl jag veta. Är det Berges? Ja, visst. Hallå då, du ska inte komma och snacka om att du är fribrottare, va? Du har väl aldrig tagit med brottarhandskar överhuvudtaget? Vad är det du säger för någonting, va? Stick en toppjärdans vassrugge. Han är boxare, ser du. Just det, du är ju boxen. Slåss han i ansiktet. Kavlar upp här, ska jag ta sänkan. Hej, hej. Nu är du inte så mysigt längre, va? Nej. Ta höjgarden. Höjgarden. Ja. Vad gör ni då? Hoppar ni stav? Ja, då håller runda, jag ska prata till det här trynet här. Ett ögonblick. Åh ja! För ordning och reda i allt. Ska lära grabben grunderna först. Kom, Carl Gustav. Vilka grunder, fast? Ska lära slåss. Ja. Vadå, farsa? Vadå? Mm. Du måste lära slagen, förstår du? Ja, nu ska vi börja med en höger. Mm. Inte titta. En höger. Ja. Och först fixera och finta. Titta på mig. Fixera. Finta. Carl Gustav. Titta där. Du, vilken atta, farsa. Nästa slag. Det är vänster. Likadant från andra hållet. Fixera. Finta. Hör du fåglarna, farsa? Skärpte! Sämsta! Är du kvar? Och jag är kvar, ja. Mm. Om han har luft kvar så ska jag slå bort det. Och det slaget slår du mot kistan. Fixera! Finta! Får inte titta? Skärpte! Fixera! Finta! Oj, det gjorde ont det där, farsa. Men är det så. Och sen avslutar hela min uppgöt. Fixera! Finta! Och sen förstår jag, sen är ju matchen nästan över och skulle han då. Ja, ungar. Det är tacken det, du hör ju inte på. Tack, Jäven. Varså. Hurra? Hej, hallå. Va? Hur så? Hej, raring. Vem är det? Oh, jag vet inte, det snurrar och det ringer och pinglar i huvudet på mig. Eller vad det är någonstans. Nej, men Carl Gustav, hur är det med dig? Är det någon som är med mig? Nej, hur är det med dig? Ja, det vet jag inte, jag kom just. Nej, det gjorde du inte. Nej, vi gick en rond. Alltså, ni slogs ju. Jag säger, Kara, vad slogs ni för? Kommer inte ihåg. Inte? Jo, det börjar med Lill. Är du kär i Lill? Nej. Inte? Jag är kär i fröken. I vem då? I helskotta här uppe. Carl Gustav, vi måste gå igenom de där fraserna som jag skrev upp på papperslappen till partiet. Ja, det där jag skulle lära mig utan till. Ja, just det. Då kommer du ihåg att du måste hålla ögonen på mig precis hela tiden. Ja. Ja, så kommer du ihåg att ett finger betyder fras ett. Och två fingrar fras två. Och tre fingrar fras tre. Och så ska... Då ska vi öva lite grann, Carl Gustav. Ja, just det. Det första kommer inte jag ihåg vad det var. Men du var ju så enkelt. Du skulle bara säga så här. Nej, men så roligt. Måste jag göra så där med racketen också? Ja, det måste du. Nej, men så roligt. Ja, det är bra. Det förvånar mig inte ett ögonblick. Ja, för all del. Tillåt mig småle. Ja, men du, när du säger den här frasen, tillåt mig småle. Då ska du le lite grann också förstås. Vad säger du? Tillåt mig småle.
Ja, det är bra. Och sen kan du säga skål också. Ja, det sa vi som barn redan. Det kan du säga till vem som helst och i vilken situation som helst, förstår du. Det här räcker fint för ett ordinärt cocktailparty. Och vad snackar de om på sådana där julgransplundringar? Ja, om de som inte är där och om trafiken. Åh, du måste ha en fras om trafiken också. Annars kanske du får vara stum hela kvällen. Säg efter mig nu. Dessa förfärliga köer. Dessa förfärliga köer. Handla på måndagarna. Så slipper ni köerna. Carl Gustav, det här om köerna, det tar vi på fyra fingrar då. Fyra fingrar? Ja, jag tycker du är riktigt duktig. Eva vidare bara. Nej, men så roligt. Carl Gustav? Ja? Jag ska lära dig att dansa också så småningom. Får jag jassa med dig? Ja, du får jassa med mig. Cheek to cheek och det. Cheek to cheek och det. Berges. Berges. Det betyder hemskt mycket för mig det. Mm, det betyder hemskt mycket för mig också, Carl Gustav. Hur mycket betyder det för dig då? 50 000. Aj, vad det högg ut i mitt hjärta när hon såg och mig så kall. Bröstet är fyllt av sorg och bitterhet och ilska framför all. Jaså, hon tänkte lära mig att dansa och jag ser min chans. Passa dig kvinna för en dans med mig ska bli en farlig dans. En tango får det bli. Jag ska trampa dig på tårna till en tango melodi. En tango väljer vi. Jag ska klampa, jag ska stampa fast du ber mig låta bli. En tango får det bli. Vi ska nå vår lyckas eden. Nästa namn är ortopeden. I en tango melodi för dig och mig. Tänk att jag trodde att du har det känslor du, min falska vän. Men i ett isberg satte jag min tand, nu skallrar jag med den. Och jag ser ändå fram emot den dag hon bjuder mig sin arm. Kallt för att lära mig att dansa, men min dans ska fåna varm. En tango får det bli. Jag ska sparka dig på bristerna till tangons melodi. En tango väljer vi. Jag ska klampa, jag ska stampa som ett tungt infanteri. En tango väljer vi. Jag kom an, du kvinnohäxa, och känn på min 40-sexa. I en tango melodi för dig och mig. Lindgren. Välkomna. Tack för det. Nej, jag har ju tänkt på det. Tack. Hej. Nej, men hej, välkommen. Tack. Du här? Ja. Vad kul att du kom dit. Jag hade inga stora förväntningar, men att någon skulle hjälpa mig av med kappan när jag kom, det hade jag tänkt mig i alla fall, men jag kan gå igen. Ett ögonblick, tillåt dig, damen. Varsågod. Ja, vi tar väl och kryper ur pälsfarven. Det är ingen risk. Vi är bland vänner. Det tillåter jag mig att betvivla. Vem är ni? Ledig. Carl Kilian, ledig. God dag, fastragda. Hjärtligt välkommen. Vad roligt att faste kunde komma. Överansträng dig inte. Kroka på här nu, faster. Så tar jag hand om kursen. Varsågod. Ledig. Ledig, det namnet har jag inte hört talas om. Ja, snoka inte i adelskalendern, för där är inte ledig upptagen. Var bor ni? Jag har ett litet krypin på Skånegatan. Killa in en dag, ska vi trycka en bira. Vad ska vi trycka? Bira. En ö. Jaså, en ö? Ja.
Ja, jag har redan försett mig. Välkommen. Nå, var har vi underverket? Underverket? Ja, greveeleven. Ja, var är han, ja? Tillåt mig småling. Det förvånar mig inte ett ögonblick. Carl Gustav! Ja, så möts vi igen. Nej, men så roligt. Om ni visste hur många chanser hon har fått. Men nu är jag trött på henne och hennes omgivning. Ni må tro det eller ej, men ni är faktiskt den första människa jag har mött här som inte ser ut som en ficktjuv. Ni är människokännare. Sånt sätter jag värde på. Jag också. Ja, jag kan skilja på folk och folk. Jag är skarpögd. Dessutom är jag torr i halsen, men det är väl ingen som bryr sig om. Bryr sig om? Alla gånger. Om det är någon annan bryr sig om så är det torka. Hallå där med läskepaketen. Det dammar i stupet på damen. Ja, den här tar vi hand om. Vi tar hand om den här. De tar dem ifrån i alla fall. Ja. Jo. Skål på sig. På sig också. Skål. Just det, ja. Faster, får jag föreställa? Du får föreställa vad du vill, bara jag slipper betala. Det här är min skyddsling, Carl Gustav. Vad är det för den? Grabben. Det är min son alltså. Ja, så på det viset han tillhör det anständiga inslaget i festen. Då är vi tre stycken då, två mer än vanligt. God dag, min gosse, det är jag som är faster Agda. Nej, men så roligt. Jag är en gammal och ful skräckhand som ingen bryr sig om. Tillåt mig småle. En välfostrad ung man. Ja, ja. Man gör så gott man kan. Carl Gustav, ta hand om fast det här. Jag ska fixa en cigarr. Förlåt. Skål. Nu har han charmat arvtanten också. Jaså, ni är son till honom. Den här löse, eller ledig, eller vad han heter. Ja, det är en hygglig kar. Omtänksam. Sånt sätter man värde på. Det ska man göra, inte sant? Cool. Ja, jag sätter stort värde på omtänksamhet. Jag har alltid varit ensam. Ända sedan jag föddes. Jag föddes som trilling. Jag kom sist. Vad sa ni nu då? Oh, dessa förfärliga köer. Han är lika ensam som sin far. Han har gjort framsteg och saken är klar. Tänk om de lyckas, det vore ju snyggt. Men han har inte lyckats än. Och jag har min lilla katastrofplan. Det är nog bäst att sätta igång med den då. Oj, är det där? Förlåt, får man bjuda på ett varv? Ja, då tack. Sen trycker vi en öl. Ja, avgjort. Vad i all världen har de gjort med henne? Du skaffade en dans med Carl Gustav. Och när du har dansat ett varv runt golvet så säger du plötsligt bara, vad är mitt halsband? Uppfattar du? Okej, får jag. Sen sköter vi resten. Ska vi dansa? Nej, men så roligt. Kom nu. Farligt. Jag tycker det är mycket, mycket roligare att dansa med er än att dansa med min man. Det förvånar mig inte ett ögonblick. Du ska inte dansa med Ville. Tala om något annat, i annat fall slutar vi. Vad är det? Trampar på tån? Halsbandet!
trampade på halsbandet. Det är borta. Ni kanske har tappat det. Det var märkligt du hade det på dig när du började dansa. Ja, det såg jag också. Kanske herr Ledig kan säga vart jag har tagit vägen. Det kan han säkert säga, så duktig som han är. Stå inte och beskyll honom så där utan vidare. Lägg det inte i det här. Carl-Gustav, ge mig halsbandet ögonblickligen. Tror jag har tagit ett halsband. Spela inte teater nu. Ge mig halsbandet, säger jag. Förlåt att jag lägger mig i vad som angår mig. Men vem såg att han norpade halsbandet? Hon hade inget halsband på sig när hon började. Ge mig halsbandet innan jag kallar på polis. Kom fast, så pyser vi härifrån. Nej, nej, stopp ett ögonblick. Nå, vad är det här då? Det där var ett dåligt trix. Tycker ni? Han hade ju halsbandet själv, jag såg det. Jag är rädd för att damen lider av hallucinationer. Det är tut! Tänker du kalla på polis och det? Nej då, du. Du kan gå. Jag ska be att få lämna tillbaks veckopengarna. Jag tar inte emot allmosor av vilket patrask som helst. Mors. Mors! Du, Uffe, kan du låna mig 50 000? 50 000? Är du ledsen då, Karin? Nej, inte alls. Vad skulle jag vara ledsen för? Nej, nej. Inte trodde jag att han var en vanlig, simpel ficktjuv, inte. Det är han inte, det är omöjligt, Anna. Det trodde jag också. Inte med de ögonen. Men varför, har du inte sett så snälla ögon han har? Med de händerna, det är ju inga händer, det är våffeljärn. Tänk efter, Anna Karin. Reflektionerna ger sig själva. Inte hos mig i alla fall. Anna Karin, förstår du inte att det här är en sak som Slugstedt och Villa har kokat ihop för att få Carl Gustav över huset och vinna vadet? De har fått det precis som de ville. Ja, har reflektioner anlänt nu då? Om de har. De står i kö till och med. Men nu får jag måste ju söka upp honom. Ja, det gäller ju operetten och 50 000. Operetten, ja, men framförallt gäller det honom, så då, för jag kan inte hjälpa det. Han har ju så snälla ögon. Och våffeljärnen. Och för jag måste söka upp honom. Bara inte springer så fort han får se det, som du uppförde det sist. Du. Jag ska smyga mig på honom. Jag ska klä ut mig. Han ska inte ha en chans att känna igen mig förrän jag har honom i hoven. Nu förstår du, Hagge. I societeten, där lever de inte som vi. Inte? Nej, de snackar inte som vi. Hur snackar de då? Vad sa du? Hur snackar de då? Ja, om du och jag träffas till exempel, då ska vi presentera oss. Presentera? Ja, visst du. Alltså om vi träffas och inte känner varandra, då... Känner inte vi varandra? Det är klart att vi känner varandra. Men vi låtsas om vi inte känner varandra och träffas för första gången. Då säger jag så här, så du. Carl Kilian Ledig. Då svarar du Hagge Torgskräck. Vad säger du mer? Mer? Ja. När du har sagt namnet, vad säger du sen? Mors. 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 I societen. Det finns ingen som har sagt mors i societen sen slagit vi Lützen. Nej, nu gör vi tvärtom. Nu presenterar du dig för mig. Sätt igång. Ja. Hagge Torgskräck, vad är det här? Carl Kilian Ledig. Gläder mig. Vad sa du? Gläder mig. Vilket då? Ja, du vet fan. Men så säger man. Och sen säger man... Gläder mig. Det är ju norskigt, vet jag. Om killen är vissen nu då. Man gläder sig i alla fall, så då. Då valsar man ju. Begriper du inte att det är det som är fint? Och nästa gång när man träffas då säger man så här. Tack för i fredags. Det var förtjusande. Var det? Var det. Vad svarar du då? Va? Stäng kråkot innan det händer en olycka. Nu får du tacka mig för i fredags. Så ska du se hur en kille med sätt svarar. Tack för i fredags. Det var för... Det var kulare. Jag ber. Vad gör du, sa du? Jag ber. Gör du? Det syns inte mycket på det. Tjenare! Hej! Hörru, jag tycker jag känner igen dig. Ja visst, jag har varit och städat. Och sen som heter Ulla-Karin Knake, ifall det namnet är bekant kanske. Allt för väl. Hur mår hon då? Ja, det är dåligt. Det är väldigt dåligt, är det. Gläder mig. Hon ligger och yrar om en kille som hon sårar, så han stack ifrån henne. Men nu ångrar hon sig. Jag har aldrig sett så mycket ånger i hela mitt liv.
Jag ber. Mås. Hej. Vad var det där för liriska fasan? Hon sa att hon städade hos fröken Knake. Och hon var så sjuk så höll på att dö. Hon sjuk? Ja, vad då för av, vet du det? Hon hade sårat en kille så han hade stuckit. Fasan, får jag låna en spänn? Jag ska hyra tunnelbanan. Hastigt, skicka hit då. Hastigt, här. Släng hit. Tjosa. Vad är det som har hänt? Lindgren, tyst. Kom ihåg att när Carl Gustav kommer. Kommer han? Ja, det hoppas jag. Nej. Då ska Lindgren tala om för honom att i 4 dagar har jag legat här på sängen. Jag har inte ätit någonting, inte druckit någonting. Bara legat här och stirrat rätt upp. Kom ihåg det, Lindgren. Ja, visst. Visst. Vad är hon? I sängkammaren. Hur menar du? Det är illa. Det är mycket illa. På 3 dagar har hon inte ätit, inte talat, inte sjungit, inte druckit. Överhuvudtaget inte. Inte? Nej, inte. Ulla-Karin? Ja. Är du här? Ja. Ulla-Karin. Ja. Carl Gustav. Ja. Du kom. Jag kom. Du tycker inte det är för tidigt att sätta på om de 50 000? Nej, saken är ju klar och jag behöver min andel så fort som möjligt. Ja, det ska bli ett festligt möte. Ja, sa jag att det skulle fixa sig, va? Du ska inte bli obelönad. Nej, men titta, Konsum och satelliten. Ska ni stiga in eller hänger hakorna i vägen? Vi håller på att repetera operetten. Saken var ju klar, eller hur? Jag fattar ingenting. Nej, jag förstår det. Det borde jag upptäckt lite tidigare. Jag ska fixa ett fiasko åt dig i alla fall. Ja, det är nog säkrast för dig själv. Hur du nu ska bära dig åt. Oja. Vi har ju några dagar på oss i premiären. Ja. Är alla på plats? Orkestern klar? Bra. Baron Rudis också på plats. Varsågoda och börja. Greven kommer! Fienden är oslagna, pustans jord dricker deras blod, fosterlandets ära rädda, och dess fana är finns i min hand. Segrare, ja, hjälte, ja, men din slav, min sköna. Just det, så talar en hjälte. Lyssna till malmklangen i hans röst och se den stålblanka blicken. En skål för Vanilio! Skål! Hurra! Nu är det hopplöst igen. Ja, det är det ju 3 gånger om dagen i rundtal. Vad är det nu då? Mina pengar är slut. Om jag inte kan skaffa 5 000 tills imorgon så kan vi lägga av. Ja, så var det med det. Jag skulle vilja sätta mig ner och storgrina. Vad får jag om jag fixar toverna? Får och får. Vad vill du ha? En roll i pjäsen. En vecka före premiären. Omöjligt! Ja, då snackar vi inte mer om den saken. Men en liten roll kan vi kanske tänka oss. Räddningspatrullen utgår. Lindgren, mina handskar och utrustningen. Nej, jag har tagit min hand ifrån henne.
Ja, men hon är mycket bättre när hon har tillfälle att visa. Ja, i så fall så vill jag se hur bra hon är. Ja, men för att visa hur bra hon är så måste hon ha de där 5000. Tänk, Agda, det är massor av människor som har jobbat och slitit dag och natt för den där pjäsen. Utan lön. De har repeterat, sitt kostymer, skrattat och gråtit och drömt. Och de behövande konstnärerna börjar hoppas. Jag ska tala om för Agda att det ser faktiskt riktigt skojigt ut. Jag ska själv ha en roll. Ska Carl Kilian? Ja, jag har ingen stor roll, men en tacksam roll. Hon ska få pengarna. Men på ett villkor. På vilka villkor som helst. Alla tider, Agda. Vad var det för villkor? Generalrepetitionen igår gick bra, sägs det. Vad tänker du göra? Du kan lugnt lämna den saken åt mig. Jag är tvungen att lämna åt dig. Men jag gör det inte lugnt. Parkera framåt just nu, va? Stanna här ute, va? Har ni allting klart för er? Okej. Okay. Ja. Okej, okay, ställ er där. Uffe. Älskling, jag är så nervös. Ja, jag också, älskling. Vad sa du? Precis detsamma som du. Uffe, tycker du om mig? Mm. Uffe, bara snurra runt för mig. Vi måste klara upp rätten först. Vill du måtta ha nära för att galvaniseras dolt för ord? Säg inte mera. Du, efteråt sen. Håll tummarna. Så ska du inte alls bli någon som kommer hit med fickorna fulla av tomater och sånt. Nej, vill de sitta här och käka tomater så gärna för mig? Det behöver inte jag om. Kan inte alls käka dem här så de kan kasta dem. På varann? Nej, på dig. På mig? Ja. Vad är det med dig? Du sitter ju själv. Du ska inte tänka på de där säger som kommer hit med fickorna fulla av rödbetor och tomater och sånt. Och stora gamla meloner. Ja, kanske. Det också kanske. Men du ska inte tänka på det så du inte alls om det. Det gör jag. Jag tänker mycket på stora meloner. Ruttna meloner. Ska man kastas med meloner om man får i ansiktet. De har luvat bort henne. Vem? Förstinnan, tycker knaker. Sena förstinnan. Nej. Jo. Oj. Två busar. De tog tag i henne. Sitta här. Och så slog de henne. Förde bort henne i rödvitt bil. Med nummer A, 243 och någonting. Och någonting. Kvinnor och kompis. Fan hon har vågat. Titta. Ta det lugnt, det blir ingen operett ikväll i alla fall. Dumt jobb.
du är väl lugn nu, va? Riktigt lugn. Hallå, släpp ut mig! Jag måste in! Vi vill innerbjuda glömma det som är trist och grått och penningpungen tömma. Vårt ändamål är gott. För min prolog jag ser det stopp och bjuder nu redan gå upp. Och bjuder nu redan gå upp. Vi dansar, vi dansar, vi dansar, vi dansar, vi kransar, vi kransar, vi kransar, vi kransar, vi dickar ned som på kajen i Kajsson. Vi dansar, vi dansar, vi dansar, vi dansar. Det blir fiasko. Och släta ju på fel ställe. Huvudsaken är ju att folk har roligt för pengarna. Ge inte upp, för då blir jag tvärilsken. Nej, vi ska kämpa oss igenom. Huvudsaken är att Carl Gustav slår. Kom ihåg, det ska komma som en chock. Vanilio. Han kommer! Han kommer i! Haha! Greven stil! Ingen annan. Aha! Vanilio, fräls mig! Rakt ett väg, din hund! Vem har det bytt ut? Allt nog. Rakt ett väg. Rakt ett väg. Vanilio, min hjälte, rädda mig! På kofoten. Stick! Stick! Jag har funnit min överman. Jag simmar.
jag framlider. Vanilio, min hjälte! Min Vanilio! Tanja! Nå, vad tycker du om mitt jobb? Om du fortfarande är kvar i stan imorgon så tycker jag synd om dig. Jag har mina medel. Vadå? Hör du inte vad jag sa? Jo, men jag fattar ingenting. Stick! Carl Gustav. Lilla Carl. Jag erkänner mig besegrad. Succén är klar. Jag ska be att få skicka checken med de 50 000. Kom inte och stör med småbagateller. Älskade. Carl Knia. Hadda. Dra ner i dån. Thank you.